Hej och välkomna till ett nytt program av 3S. Programmet där vi plockar fram omgångens bästa spik, ett chas och så letar vi fram en fin skräll också som kan höja värdet. Det är V86 som gäller nu. Solvalla Bergsåker den här veckan och från Malmö har vi med oss Linus Eriksson från Travondens Spel. Tjena Linus. Tjena Fredrik. Tjena, hur är läget? Jo, men det är fint. Jag ska inte klaga. Det är ju en härlig vecka vi har framför oss här. Vi har ju både jackpot ikväll, jackpot på lördag och jackpot på söndag också, om jag inte minns fel. Mm-hmm. Kul att se att du är delaktig här uppe i Sundsvall också nu, när trots att du sitter i Malmö och det är V75 på hemmaplan på lördag. Ja, men precis. Man får vara lite flexibel. Mm, härligt. Du, vi kör igång direkt. Det är spiken som är första kategorin. Ja, som sagt, spiken, omgångens bästa spik är första kategorin och som jag förstår hittar vi den uppe i Sundsvall, Linus. Ja, vi går ut hårt här och lägger alla ägg på häst nummer 7, Belfax i V86-1 då. Han var ute i nordisk mästerskap senast i Finland, galopperade då kort efter start men gick sedan 1.20,9 1900 meter. Det var riktigt bra intryck där. Gången före mötte han faktiskt samma motstånd i princip som han möter nu. Minus då kanske Grizzly Odin Gale. Vann då helt överlägset och på ett jättefint sätt. Han är snabb och stabil från start. Glöm galoppen där senast, var bilstart då. Den här hästen ser vi bara runda fältet. Ganska enkelt. Ja, rolig spik. Han är ju inte alls mycket spel nu läget utan 22% och bara andra favorit. Hur kommer det sig? Eller vad tror du gör att han inte ens är favorit? Ja, jag tror folk är lite oroliga för galopperna. Han har ju tidigare haft en historik av att galoppera. Men det har ju faktiskt varit framförallt bakom bilen. I Volstad är han väldigt stabil som sagt och också väldigt snabb. Det är inte helt otippat om han tidigt sitter i ledningen till och med. Sen har vi då Grizzly Odin Gale. Det är kända namn där som i Öystein Tjomsland då, som både tränar och kör. Kommer från en bra insats också, men står ju lite sämre till än Belfax nu och vi tror väl inte att han tar ner han utvändigt. Nej, tror att det kommer hålla sig så här under eftermiddagen och kvällen, att Grizzly Odin fortsätter som hålla favoritskapet där eller? Nej, tyvärr tror jag inte det. Jag tror väl att Belfax kommer att trenda uppåt här en hel del under dagen. Men vi har satt segerchansen i 40 och det finns en hel del värde kvar att hämta. Så även om man skulle trenda upp, vi säger 10%, så är det jättebra värde i han. Mm-hmm. Fräckt att gå ut hårt med spik direkt, en sån här jackpot någon gång. Är det någonting du brukar svara på eller? Ja, men det behöver faktiskt inte vara fel. Jag tror det är många som är lite rädda, framförallt när det är jackpot-omgångar, att sälja ut spikarna tidigt i omgången. Men jag tror det är en vinstgivande taktik den här gången. Härligt, då spikar vi nummer 7 Belfax i V86-1. Då går vi vidare till nästa kategori som är skrällen. Skrällloppet till och med. Även det är uppe i Sundsvall, V865. Linus, varför är V865 ett bra skrälllopp idag? Nej, men vi tycker vi har en lite för hårt betrodd då i häst nummer 10, Gogobet Sisu, som kommer visserligen från en seger, gjorde det bra då och så fin ut. Det var ett ganska billigt gäng och få hästar. Den här gången är det fullt fält. Han blir lite mer hästar då och runda såklart. Och så är det en häst som vi litar inte riktigt fullt ut på honom. Han har väldigt hög kapacitet när han sköter sig. Men det är inte alltid han gör det. Och han har ju lite aktionsproblem. Så att, med tanke på att han är så pass hårt betrodd och det är bra värde i många bakom, så utnämner vi det här till skrälloppet. Mm-hmm. Vilka bakom honom tycker du framförallt är heta? Vi har framförallt häst nummer 3, Cab Frontline, som Thomas Pettersson både tränar och kör. Kommer från en överlägsen seger då. Det ska väl sägas i ärlighetens namn att det inte var det tuffaste motståndet. Men hästen gjorde det bra, intrycket var fint och han har ju visat förut att han har väldigt bra kapacitet för sin klass. Han galopperade bland annat bort en väldigt fin placering uppe i Umeå i mitten av maj på V75. Så att... att han duger i ett sånt här lopp, det behöver man inte vara orolig för. Nej. Är han till och med hetare, tycker du, än favoriten där?
Sett hur sträckan ligger nu så absolut. Cab Frontline är ju bara sträckat till 9% i nuläget när vi spelar in, och vi ser väl att segerchansen ska ligga någonstans runt 20, så att det finns bra värde i honom fortfarande. Ett skrällopp och det är 15 hästar. Hur många tycker du att man ska ta med när man kommer till ett skrällopp, om man verkligen vill försäkra sig om att få med de här lågprocenten som kan vinna också? Hur långt ner i våra rankingar tycker du man ska titta och sträcka? Generellt så beror det väl säkert lite på hur loppet är och hur mycket man tror på de lågprocentarna. Här är det väl kanske som loppet här i kväll då. Hade jag nog inte känt mig riktigt säker för om jag hade tagit kanske 7 hästar i alla fall. Det känns som att det kan bli lite lurigt kört här. Vi hade gärna sett Cab Frontline till spets då, men invändigt om den finns en viss 2 Dulce de Leche, där Ulf Olsson säkert är sugen på ledningen. Skulle han komma dit där och Cab Frontline inte kommer till spets och kanske måste krypa ner i ryggledare, Gogo Bets Isu försvinner på en galopp, ja, då kan det vara ytterligare skrällar som man ska räkna med. All right, då tar vi skrälloppet i V865. Vi sträcker åtminstone 7 hästar och glömmer inte nummer 3, Cab Frontline framförallt. Då var det dags att försöka fälla en favorit, chaset. Linus, är det dags att bege oss till Solvalla nu när vi pratar chas, eller är vi kvar i Sundsvall? Nej, vi beger oss faktiskt till huvudstadsbanan den här gången. De får också vara med lite i programmet. Och går till V866, favoriten där, häst nummer 6, Pinterest. Tränas och körs av Björn Goop. Alltid en lite farlig kombination att chasa bort kanske. Ja, han visar lite form där lördags, Björn Goop. Är det någonting som gör att du blir lite orolig nu när du ska chasa honom? Nej, det är väl inte det vi bygger det på, skulle jag säga. Framförallt är det hästens osäkerhet här. Han har galopperat 3 av 5 senaste, 4 av 9 starter i karriären, och galopperna har ju kommit lite vad som helst och egentligen utan någon anledning. Senast galopperade han till exempel drygt 200 kvar, vad vi kan se på bilderna, helt utan anledning då som sagt. Och är det här en favorit man vill hålla till handen till 60%? Knappast. Ja, det låter ju väldigt, att han är spelad just i 60% här. Är det bara på att det är Björn Goop då? För som du säger, galopprisken verkar vara nästan högre än 60%. Eller 40%. Att han ska gå felfritt är inte högre än 60%. Nej, precis. Ja, det är väl framförallt då Björn Goop såklart. Det drar ju alltid upp procenten. Sen är det ju ett lite lågklassigt lopp i övrigt. Så skulle han sköta sig och gå felfritt, så är det väl många som räknar med att han bara vinner nästan oavsett position då. Och sen är det ju så, det blir väl lite då att det dras upp lite för mycket då det inte är de mest namnkunniga hästarna bakom som kan tänkas stjäla lite streck från folk. Är han så bra tror du, så att om han sköter sig så har han toppchans att vinna, eller är det några tuffa emot också sådär, eller? Ja, en bra chans att vinna, absolut. Men jag köper inte han att, även att han skulle gå felfritt, att han ska ha 60%. Vi har en sån som 5 Amour Dimanche här, som är anmäld med både barfota runt om och jänkarvagn här. Dessutom körd av Jörgen Westholm den här gången. Skulle han vara före favoriten och hitta till spets, då känner han som det kan bli rätt svårt att plocka ner honom. 6% i nuläget, det tar jag alla dagar i veckan. Är det han som du tycker är hetast emot favoriten? Eller är det flera? Ja, vi har väl även en till som ska gå barfota runt Tomma, och det är väl för första gången om jag inte minns helt fel. 3 Hurricane som Rickard N Skoglund kör. Även där är jättespännande såklart. 6% även på den. Det är väl först och främst de vi förordar. Och sen har vi även 10 Gloriana NO som Thomas Dahlborg tränar och kör. Gick en bra tid senast, och Thomas Dahlborg har fin snor på stallet nu. Härligt. Det ser ut som att vi kan få hög utdelning ikväll här. Det var ju jackpot, pratade vi om, 7 miljoner extra i potten. Och ja, du har lyft fram många skrällar. Vad brukar du gissa utdelningen? Ja, det är väl en av de sakerna som man är sämst på faktiskt som travspelare. Det är väl att gissa utdelningen. Ibland så man kan det se helt va? Iskallt ut. Ja, precis, man hoppas väl. Men jag måste säga det, på förhand ser det faktiskt riktigt lovande ut här, sett till hur vi ser på omgången.
Kan gå igenom snabbt vad vi hade rubrikerna där. Vi hade spiken där V86.1, nummer 7 Belfax som alltså inte ens är favorit. Skrälloppet V86.5 och sen har vi chaset i nummer 6 Pinterest V86.6. Om de här tre kategorierna in då borde det bli hög utdelning. Då sitter vi bara på det. Tack så mycket för det här, Linus, och till er alla. Lycka till ikväll. Lycka till!